Södertälje den 1 maj 1976. Arbetsmarknadsminister Anna-Greta Leijon håller tal i Folkets hus, ett av många framträdanden som bevakas av massmedia den här dagen. Men det är inga journalister som tagit de här bilderna. De som håller i kameran har helt andra avsikter. De tänker kidnappa Anna-Greta Leijon. Den efterspanade Baader-Meinhof-sympatisören Norbert Kröcher har befunnit sig i Sverige sedan 1972 och gjort en del bekantskaper i anarkistiska kretsar. Han umgås med ett flertal svenskar, bland dem en kvinna, och tillsammans begår de några bankrån för att finansiera uppehället. När en gren av Baader-Meinhof-ligan ockuperar västtyska ambassaden i Stockholm sitter Kröcher och hans vänner och ser på tv hur ambassaden exploderar. Några dagar senare bestämmer svenska myndigheter att de svårt skadade terroristerna ska utvisas till Västtyskland där en av dem sedan avlider. En av de fyra personerna bedömdes av en läkare i en sån kondition att personen inte borde flygas till Tyskland, och jag har därför beordrat flygningen av den personen till Tyskland. Kröcher blir ursinnig och talar om hämnd. Under månaderna som följer börjar han skissa på en plan. Han och några av hans svenska vänner ska kidnappa Leijon för att förmå de västtyska myndigheterna att släppa ett stort antal Baader-Meinhof-medlemmar ur fängelset. Han döper operationen till Leo, det latinska namnet för Leijon. Den i övrigt sysslolöse Kröcher utvecklar planen efter hand. Den blir allt mer komplicerad och grandios. Man skaffar en lokal som ska fungera som central för verksamheten. Allting finansieras genom nya rån. Hit ska man föra den kidnappade ministern, är det tänkt. Och Kröcher döper lokalen till Folkets fängelse. Man skaffar mängder av utrustning. Radioapparater, maskeringar, dynamit och bomber, sjukvårdsmaterial, vapen, polisuniformer och smink. Kröcher författar också en terroristbibel på flera hundra sidor. Men med så många inblandade under så lång tid går det inte att hålla planen hemlig. Och i februari 1977 ringer en av dem som kommit i kontakt med gruppen till polisen. Han berättar att en terrorgrupp i Stockholm planerar att kidnappa en högt uppsatt politiker och att det ska ske någon gång under våren. Snart får man också uppgifter om att det är Anna-Greta Leijon som ska kidnappas och också vem det är som leder operationen. Spaningarna efter Kröcher inleds. På kvällen den 31 mars 1977 slår man till. Kröcher är ensam ute och dricker öl, och när han vandrar hemåt rusar flera civilklädda poliser fram och griper honom. Det var sent i torsdags kväll här vid Slussen i Stockholm som polisen slog till mot Norbert Kröcher. Kröcher var farlig, det fanns inget tvivel om det, ansåg polisen. Och man var överens, han måste gripas först innan resten av aktionen kunde genomföras. Nästa morgon fortsätter operationen med ett av de största tillslagen som svensk polis har genomfört. På ett tiotal platser slår man till och griper alla som finns i närheten. Men långt ifrån alla är terrorister. Och det faktum att tillslaget sker den 1 april sprider en viss osäkerhet om syftet med det hela. De gick tydligen till fel hus först. Vi gick upp till Gunilla. Så ringer min grannfru in. Ja, sa hon, jag vill bara tala om för att du har hela huset omringat av K-pistbeväpnade poliser. Jag bara tänkte, vad i helvete är dragna kåpistar och hundar och grejer. Ut och fick lägga sig på bilen här med näsan mot bilen och så handgravar på. Först berörar en sak som vi från polisens sida djupt beklagar. Nämligen att ett par personer som var helt oskyldiga greps i det här sammanhanget.
Men utöver ursäkterna till de oskyldigt drabbade kan polisen också berätta om en operation som i stort sett varit en framgång. Och man kan i detalj avslöja Kröchers planer. Här på vägen mellan Södertälje och Stockholm på Anna-Greta Leijons hemväg till huvudstaden skulle man enligt planerna iscensätta en bilolycka. Ett snabbt överfall och ett bilbyte, sen kunde transporten fortsätta till söder i Stockholm. Genom en oansenlig ingång till en källarlokal skulle den kidnappade transporteras ner för fångenskap tills svenska och utländska regeringar gått med på utpressarnas krav. Men det här röret som vi ser i mitten? Ja, det här är en typ av så kallade förberedelse för en rörladdning. De ser ut på det här sättet många gånger och då skriver man på en likadan muff i den andra änden här när den här är laddad och klar för att sprängas. Måste man förknippa den här utrustningen med terroristverksamhet eller kan det bara vara att man vill leka någonting? Det är en konstig lek i sammanhanget. Med tanke på fritagningsriskerna vill man bli av med Kröcher så fort som möjligt och den 3 april utvisas han från Sverige. Kvar i landet finns de svenskar som på olika sätt hjälpt honom och de flesta av dem blir sittande i häkte fram till sommaren när rättegången drar igång. Det väcker stor uppmärksamhet när de åtalade ska vallas i lokalen på Katarina Bangata 55. Hela utflykten omgärdas av ett enormt säkerhetspådrag. Kröcher själv ställs inför rätta i Västtyskland och döms till 11,5 års fängelse. Några av hans svenska medhjälpare döms till fleråriga fängelsestraff, andra frikänns helt. Men frågan som hängt kvar sedan dess är om det verkligen var meningen att genomföra operationen. Eller om det helt enkelt bara var en väldigt konstig lek.